och det baseras på det att man och kvinna är ett par som en enhet. Och 50-50, man och kvinna. Ingen som för och ingen som följer, utan mannen föreslår. Och kvinnan accepterar, eller kanske hon föreslår något annat istället, under dansen. Det är en dialog. Det är ingen manlig monolog. Och då tänkte jag, det här är min tango. Det bästa med att dansa tango, kanske inte det roligaste, men det bästa, det är när jag upplever att jag tappar tid och rum. Jag blir ett med musiken och min danspartner. Och när jag har dansat en tango så vet jag inte riktigt vad jag är. Då har jag tappat tid och rum. Det är fantastiskt.